Hej igen! Hans Carstensen heter jag och jag har jobbat som romancoach i massor med år och jag har coachat massor med författare och nu ska jag coacha dig. Här ska du få tips som du inte får någon annanstans och som tar ditt författarskap fram många, många procent. Men innan vi kör, prenumerera här nere på subscribe-knappen så missar du inga avsnitt. Jättebra! Okej, okay. Idag ska vi lära oss av bröderna Cohen. Joel och Ethan Coen. Två legender inom filmen. De har producerat, skrivit, regisserat massor med filmer. Och många av dem är klassiker. Det är någonting i deras filmer som ger filmerna en speciell trademark, en speciell ton, en speciell smak. Det finns säkert tusen saker vi kan lära av dem, men idag ska jag lyfta fram två saker. För det första, skapa realism genom att ta med sånt som inte ska vara där. Och vad betyder det? Ja, ett exempel är ju från Fargo som kom på 90-talet som utspelas i Minnesota och där protagonisten, får vi kalla henne, hon som vi kan identifiera oss med, polisen, träffar en gammal gymnasiekompis. Och det visar sig vara en ganska knäpp gymnasiekompis som ljuger en massa och så där. Den följs upp i en scen senare, men den har ingenting med huvudhandlingen att göra. Och jag har alltid undrat varför finns den med? Så fick jag höra Joel Ethan Cohen berätta om det för bara några veckor sedan Och de sa att genom att de har med den storyn som inte får någon återkoppling då kommer tittaren att tro att den finns bara med för att den är sann. Och så här kan du själv jobba. Om du har två stycken personer, två karaktärer i din berättelse som står och pratar i ett kök, varpå ett fönster öppnas och någon ropar ”Jag har tre framtänder!” Vill ni se? Så kommer grannen in och visar att han har tre framtänder och så går han igen. Och sen får läsaren ingen återkoppling till den här storyn någon gång i berättelsens fortsättning. Då kommer läsaren tro att det där finns nog med bara för att det har hänt. Bara för att det som händer där i rummet är på riktigt. Man får inte göra det här för många gånger i en berättelse förstås. Men om vi lyfter in något ovidkommande som är ganska detaljerat och som inte följs upp så mycket. Tänk själv. Läser du en sån sak i en berättelse så kommer du ju tro att wow, det där var väldigt verkligt. Och varför finns det med? Och den enda lösningen du kan komma på är att det fanns med för att det faktiskt var sant. Nu ska du göra en övning för att testa det här? Den första övningen i det här klippet. En mor och en dotter sitter på ett café. De har en konflikt. De sitter och kastar skit på varandra. Skriv den dialogen. När du har skrivit den dialogen så låter du någonting annat utspela sig vid ett annat bord och där två stycken har en annan dialog som är väldigt specifik och som inte har någonting med moders och dotters konflikt att göra. Om du ställer de här två scenarierna mot varandra i samma scen så kommer läsaren att tänka det här är nog ett riktigt café. Kör! Bra. Då ska vi gå vidare med den andra saken jag tycker vi kan lära av bröderna Coen, Joel och Ethan. Nämligen att starta berättelsen med en handling som läsaren vet kommer att ge konsekvenser. Många av bröderna Coens filmer inleds med en väldigt betydelsefull scen, en scen som vi läsare och framförallt tittare då vet att oj, det här kommer skapa en kedja av konsekvenser framöver i den här berättelsen. Tänk till exempel på Fargo, den första scenen på den här restaurangen där en man går fram till två främlingar och ber dem att kidnappa hans fru. Härifrån kan det bara gå fel. Nu tänker jag att det kan vara bra att göra en övning kring det här också. Jag ger er en miljö. Ett radhusområde i Sverige. Jag ger dig två karaktärer. Två hundägare möts med varsin hund. Det är morgon. Se till att lägga in en händelse. Se till att något händer som ger ringar på vattnet och som får läsaren att tänka. Härifrån kan jag inte lägga ifrån mig romanen. Det här kommer bara Kasta handlingen framåt. Och som vanligt kan du ju pausa här om du vill ha mer tid att skriva och återvända till klippet senare. Kanon. Då har vi jobbat lite med bröderna Coens sätt att jobba. Hoppas du får användning av det här i din roman. Och lycka till med skrivandet. Nu. Vi ses snart igen.